görs med honom hos Kronofogden då? Nej. Inkasso? Inte vad jag vet. Jag får inte posten hit. Jag står skriven hemma hos min mamma. Ja, men då får du se till att ha eftersändning. Mm. Vad är det för skitsnack att bara säga att jag får inte posten hit? Nej, men jag har ju tänkt att jag ska adressändra, men så tappar jag bort adressen och så... Vet du inte vilken adress du bor på? Nej. Då förstår jag att du inte har koll på ekonomin om du inte ens vet var du bor. Nej. Och Emma vet inte heller var ni bor. Nej. Så det är här ni sitter och grunnar på var ni bor någonstans. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Nej. Jag trodde vi kom hit för att hjälpa er med ekonomin. Vi får börja med att ta reda på var ni bor någonstans. Ja. Vad ni har för adress. Ja. Nej, det är... Sovrum. Har ni köpt ny tv eller är det en annan tv som är ny? Det är tvn i vardagsrummet som är ny. TVn i vardagsrummet är ny? Ja. Okej. Okay. Den köpte vi för att vi ska komma ut från sovrummet. Eftersom att vi spenderar den mesta tiden här inne tillsammans och kan gå varandra på nerverna. Ni får inte tid att prata så mycket då, eller? Hur kommer det sig att ni inte diskuterar det här med... Ja, jag vet inte varför vi inte pratar. Jag har försökt ta tag i att jag vill liksom hjälpa till. Jag vill veta vart pengarna går. Ja. Men den gången slutar det med att vi bråkar. Så att, jag vet okay. inte... Okej, bra. Jag tror jag har fått den informationen som jag behöver. Bra, men då tycker jag vi går ut. Ja. Jaha, och hur går snacket här hemma då, mellan dig och Emma? Om ekonomin, ja, pratar om ingenting alls. Ja, om ekonomin. Pratar ingenting ni alls. Pratar ingenting om det. Vad vill ni göra med livet då, resten av livet? Flytta till hus och... Vi har ju varit ute och tittat på hus. Men vi vet ju att vi får inte ta någon lån. Men hur fan tycker ni? Vi har varit och pratat med banken och kollat vad... Men det är väl klart att ni inte kan ta någon lån. Ni lever ju uppe i det blå om ni är ute och tittar på hus samtidigt som ni inte ens kan betala hyran på 4 900 på det lilla huset som ni hyr. Ja. Det är det mest befängda jag har hört. Jag fattar inte varför de inte har privatekonomi i skolan. Alltså. Jag tar med mig det där. Vi får ta tag i det här med adressen sen. Mm. Just nu så vet jag varken ut eller in. Varken Emma eller Pontus verkar ha någon koll överhuvudtaget och Pontus berättade för mig att han inte ens vet vilken adress de har hit, alltså deras egen hemadress. Uppriktigt sagt så tycker jag det är beklämmande och med det sagt så är vi helt redo nu att titta på en första budget.